Hej och välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatiana och idag ska jag berätta om mina rabatter som jag sådde i snäckor. Det var jättekul. Det är jättemånga som har provat den metod. Den metod, det är inte jag som hittar på den. Jag såg den av på YouTube-kanalen. Många ryska odlare använder den metod sedan många år tillbaka. Det var en man som minns inte hans efternamn, som kommer på det för många, många år sedan. Och många har provat olika frön, som jag skrev också på Facebooken. Jag kan inte säga vilka frön som passar, vilka som inte passar, för att det finns ingen möjlighet att så alla, eller prova och så alla frön som finns att köpa och odla i trädgården. Så det är jättekul. De som har skrivit att jag har provat den och den sort av frön. Och jag lyckas och det är många är jättenöjda med det. Så nu börjar det komma flera frågor. Ja, vad gör man sen? Först så man dem i plastrulle med toalettpapper på. Sen fyller på med jord. Det berättar jag i del 2. Jag kommer att lägga ut länkarna i slutet av videon. Tredje steg egentligen för min del, till exempel eftersom jag bor i Skellefteå ganska högt upp i norr. Och det är fortfarande minusgrader på nätterna och jorden är väldigt kallt så jag kan inte sätta ut dem på friland. Så de kommer att bo ett tag till hemma hos mig. Sen kommer de att flytta till växthuset i en sån här kuvös som är täckt med fiberduk och plast och tills det blir dags att sättas ut på friland. Men det blir nog om en månad. Jag vet inte, jag kanske satt rabiettsfrön lite för tidigt, men jag tror de kommer att klara sig ganska bra. I förra videon då berättade jag att när jag satt jorden i, eller fyllde med jorden snäckorna, då har jag dragit ner de som hade grott fram till hjärterblad neråt i rullen. Så den där ser väldigt fin och fräsch ut. Den andra har jag inte flyttat ner dem. Och då ser ni, då blev de mycket högre och tanningare. Så min rekommendation framöver, har ni möjlighet att prova känna att rötterna är så pass stabila, så lyft upp och sänka ner de som har frön som har grott ändå till hjärterblad vid kanten. Så kommer de att må lite bättre. Jo, vad gör man sen då? När det är dags att sätta ut dem. Jag ska göra det lite provisoriskt hemma. Hur jag gör. Det blir ganska grisigt så jag har tagit fram tidningspapper. Jag flyttar bort den där. Vi öppnar den snäcka som är inte så värst bra. Ni ser allt jorden finns kvar. Den ramlar inte av. Står jag bort. Namnetikett. Nu ska vi se. Jag hoppas att det ska synas i kameran. Sen tar jag bort gummiband. Då ska vi se här. Jag måste rulla ut så där. Då ska vi se. Så rullar jag ut försiktigt. När det är dags. Att, och så ska man försöka peta loss jorden från rullen när man rullar ut. Då ska vi se. Jag har. Ska sätta lite längre ner så där. Sen blir det så när vi rullar ut. Jorden är lite fuktigt. Då ser jag då lossnar den och blir som små kakor. Och då blir det ju. Man lyfter upp. Man tar försiktigt en bit
toapapper kommer nog att lossna sen. Så. Och det blir som man tar en och en del. Ska vi se. Och sen inne ute på landet. Jag får flytta. Då ska jag försöka visa. Då gör jag ett dike. Jag hoppas att ni ser i jorden. Så jag kommer att lägga dem på jorden. Ska vi se. Hopp. Då jag och lägger den. Ni ser kanske. Då ska vi se. Så. Ser ni, nu ligger den. Sen fyller jag på med jorden bara. Och med rätt avstånd. För att betra, jag vet inte hur ni brukar göra. 10 cm kanske. Emellan. Och så fyller man på, gräver upp, fyller på med jorden igen. Och då är det klart. Nu känner jag att de där har varit så pass länge i snäckan. Så de kommer att behöva lite näring. Och jag hade googlat och läst ganska mycket om olika sorters näring, vad viktigaste ämne som finns i näringen, det är NPK, kväve, fosfor och kalium. Så jag hittade en professor vid SLU som heter Tom Eriksson med C. Ni kan googla. Ni kan skriva Tom Eriksson med C och SLU och då hittar ni direkt hans artiklar och massa han hade skrivit om gödsel. Och med hans hjälp i den där institutionen, de hade tagit fram växtnäring som heter Blomstra. Tillverkas av Blomstra, så den där växtnäring. Och han påstår att det är bästa, närmaste gödselblandning med NPK och de andra mikroelementerna som han tycker är bäst på svenska marknaden just nu. Så jag köpte en sån där flaska. Och jag ska prova gödsla dem nu. Det står vattning en gång i vecka. 2 kapsyler till 2 liter vatten. Så jag har kollat en kapsyl. Den där kapsyl. Det är precis som en tesked. Så jag häller i en tesked. Och sätter i en liters flaska med vatten. Så de ska jag gödsla idag med. Man ser. Man kan fylla på med mer jord om man vill. Men det kommer inte jag att göra. Egentligen jag skulle försöka dra ner dem allihop. Nu efter jag har spelat in den video. Jag ska försöka göra så, försöka ta loss dem lite försiktigt och som ni ser dra dem neråt så att hjärtblad ska bli i samma linje. Jag tror de kommer att må bättre av det. Den i alla fall, snäcka som jag har inte gjort det från början och så rulla på nytt. Man kan fylla på lite mer jord men det jag tror behövs inte. Det är bättre att gödsel, det blir som hydroponisk odling på något sätt. Jag sätter gödsel i plastlåda eller tråg som de står i. Så de kommer att suga in gödselvatten. Så, då vet ni ungefär. Alltså det blir väldigt lätt. Man bryter kakorna och tar upp försiktigt och så lägger de i jorden där de ska växa framöver. Och det är ganska enkelt när de blir lite större och finare. Några vad heter de blommorna jag sått
stod det helt still. I alla fall, de har jag plockat ut redan hemma och planterat dem i egna krukor. Så det kan man också göra om man vill. Om man ser att det blir för trångt emellan när de blir lite större och finare. Så det finns ju två varianter. Låta dem växa i snäcka fram tills de ska ut på sin permanenta plats. Eller skola om i mindre krukor. Jag vet inte. Man måste se, man måste testa, man måste prova. Helt och hållet beroende hur de utvecklas, hur långa tärningar de ska vara. Så jag tror att man ska prova sig fram och se hur det funkar bäst för just den där sortens frön. Som sagt, jag har inte provat så många frön. Men jag tycker att det fungerar ganska bra. Och sen, efter video så ska jag försöka dra ner dem allihop på ena snäckan i alla fall och se om det blir bättre. Jo, jag hade sått tidigare några frön, blomfrön. Och jag som lär er allihop gör själv misstag. Jag glömde sätta plastpåse på dem. Därför det, efter en vecka det har grott bara två. Jag tror det är stockros. Men de andra jag hade rullat upp. Jag har kollat. Fröna lever. En del börjar gro. Väldigt sakta. Så jag tror jag ger dem. Nu ska jag sätta på. Den där kommer jag flytta ut för att den har redan börjat. Flera stycken som är på väg upp. Men på de där fyra. Jag ska sätta plastpåse och vänta. Tills de börjar gro. När de börjar gro. Då kan man ta bort. Eller man ser ju att de kommit upp. Man ska ta bort plastpåse. För att blir det fortfarande varmt inne. Då värme gör så att. De drar upp sig i höjden. Och det vill ingen av oss. Aha, tärningar och långa plantor. Så fort ni ser att de börjar gro, då man tar bort på sig. Är det flera olika sorters och de gro ojämnt, då är det bara den som har grott flytta över till en annan behållare och fortsätter ha på sig kvar på de som har inte grott. Så, mina rekommendationer, mina tips, ni får gärna ställa flera frågor. Jag ska försöka svara. Jag ska försöka sätta mer video idag. På YouTube-kanalen. Det är det. Alltid man har plats. Eller tidsbrist. Så jag hinner inte. Jag har massor med video som jag hade spelat in. Men som sagt. Ställ frågor. Jag svarar på dem. I mån av tid. Och prova på. Testa på. Men gör inte så, sätt inte alla frön på, med en ny metod. För att den kan bli ju misslyckad och då förlorar ni alla frön. Prova bara med några och se hur det funkar. Som sagt, titta, prenumerera, ställ frågor. Och välkommen åter såklart. Tack och hej då.